Ja. Hej. I kväll tänkte jag att vi skulle ta oss an en Bingsjöpolska som brukar kallas för Blårocken. Och så vitt jag förstår så har det med direkt skick att göra. Blårocken, då var det fest, kalas. Alltså en kalaspolska från Bingsjö. Jag har den efter ett kassettband med där Nils Agenmark spelar. Och fråga mig inte var jag har fått det kassettbandet ifrån. För det vet jag inte. Men den går ungefär så här. Typiskt Agenmark, men jag tycker det är lite roligt. Så att vi tar den, jag tar den sakta och så försöker jag ta med de drillar och grejer som jag gjorde. Om jag kan det. Thank you.
meloditoner om jag klarar det. Halvsakta med alla drillar och grejer, för det är de som gör den här låten. Tipsa om en film som finns på YouTube, eller det är två halvtimmes filmer med fyra spelmän. Det är Paul Olle, det är Nils Agenmark, det är Pekos Gustav och Peters-Erik. Och de träffas då i Bingsjö och spelar tillsammans på kvällarna efter arbetet ute på åkrarna. Fantastisk film. Jäklar vad de kunde spela, de
där gubbarna. Det var, oj, det var så att, ja, fiolen blev till salu, billigt. Ja, men så är det. Nu tar vi den en sista gång och sen får det vara bra för idag. Så ses vi när vi råkas. Tack för idag. Slut för idag. Hej då.